Goddagens, Niklas säger här. Välkomna till ett nytt avsnitt. Vi ska titta till vår geocaching cache här, om den finns kvar. Och det gör den, det är någon som har varit och lagt hit sådana här blaze rods. Jag drar faktiskt dit ett par förbättrade järnbyxor igår där, så att det är någon som har tagit dem och lagt tillbaka någonting annat då. Nu ska vi se här, vem har varit här? LJ, TNT, Djurskalet och Danny 50. Och sen så har jag varit här nu igen. Kul. Men de som är sugna på brännstavar kommer hit och tar dem och lägger någonting annat värdefullt. Tycker jag. Som kul grej det där med geocaching. Lägga ut en cache till sen senare i veckan här. Jag hoppas att ni även provar på att göra det på riktigt då faktiskt. För det är riktigt kul. Ni som då vet vad geocaching är och redan har konto på geocaching.com och så vidare och eventuellt vill kolla var vi har varit någonstans då, va? Så hittar man mina uppgifter där under användaren Niklas E. Vilken överraskning, va? Niklas E. Så att Det är alltså CK jag stavar med där. Det är inte alla som får rätt på det. I vilket fall som helst, att ni som är intresserade av geocaching då, ni kan titta in där och se var vi är ute och letar. Vi hade fått förfärligt misslyckande kan jag meddela för er som då är intresserade. Så hade vi ett förfärligt nederlag i helgen här. Så att gå in och roa er med och skratta åt att vi inte hittade en cache där. Sedan så var det då. Men det var ju tusan vad det tog lång tid att ladda in här igen. Jag är inte riktigt nöjd med det där. Det har blivit mycket mycket värre i 1.4.5, 1.4.6 någonting. Det där med de här sjunkarna som inte laddas in. Jag satte ju upp två kistor här. Med en med som var det fanns guldspadar och en som där fanns nederwort i. Och naturligtvis så kommer det en idiot och plockar allting ur kistorna där. Och så får jag då stoppa i nya istället där, va. Så att, det har jag gjort nu. Men för att underlätta detta lite för framtiden här. Det kommer inte funka, va. För att det finns alltid idioter som loggar in här och som plockar alltihopa där, va. Sen så nästan som kommer då och en duktig spelare men kan behöva lite hjälp på vägen så att säga. Så finns det ingenting kvar där. För att underlätta då för alla duktiga spelare som kommer in här och som då egentligen vill plocka från min odling där uppe och så vidare. Va? Så har jag nu implementerat ett litet kommando här. Nu ska vi se här. Nu har jag inga saker på mig här och det är en viktig grej där. Va? För att om det finns ett nytt kommando här som är implementerat i som heter ny och det syftar på ny spelare då. Man skriver detta så får man hela nästan på en position så får man hela inventarielistan full med saker här faktiskt. Med skräp faktiskt, men det finns en och annan guldklimp om vi ska vara lite skojsiga, för det finns faktiskt en guldklimp här, en gold ingot då som man kan göra sin guldspade av till exempel. Här finns nederwarten om man vill starta nederwartodling. Det finns nattsynstryck och det finns brandskyddstryck och det finns lite läderkläder som man kan färga. Det finns tre stycken ull här som man kan göra sin säng av. Sedan finns det melon, potatis, morot och frö här. Så man kan starta sin odling. Man kan även ha ett sockerrör. Så att det finns lite av varje här. Det finns en hink som då är jättebra att ha till hands. Va? Summa summarum. Det är lite skräp också. Du fyller upp hela inventarielistan här. Då, va? Saken är ju den då att men det här har man har ju inte nytta av allt det här, va? Utan man får liksom plocka det man ska ha och så slänger man undan det andra, va? Är man en helt ny spelare som kommer till servern så behöver man ju då kistan, va? Man kan behöva göra sin guldspade och så vidare, va? Så då kan det vara ändå rätt matnyttigt det som kommer här. För någon som spelat här ett tag då så är det ju inte så intressanta saker då, va?
Nu ska jag ställa undan här. Men den där nedervården då kan ju kanske vara intressant. Saken är ju den att det här fyller alltså upp inventarylistan eller förteckningen i princip helt totalt där, va? Ja, det kan man lägga i den här kistan. Och saken är ju den då att om man har sina saker på sig redan från början då, så kommer ju det här inte lyckas speciellt bra. Så nu plockar jag på mig mina grejer igen som jag brukar ha i en speciell ordning som ni vet. Och sen ska vi ha lite mat och så ska vi ha facklor. Och sen så gillar jag ha kista med mig. Jag vet faktiskt inte varför jag har staketar. Det är ju en ren tillfällighet. Så där någonting, va? Om jag nu skulle få för mig att skriva ny igen då, så svarar ju servern att nu får du ta och lugna dig. Så det här kommandot kan man inte skriva speciellt ofta då, som ni förstår. Men då kan jag be servern här att få lite undantag här. Men nu jag säger att nu har det gått en dag eller så, va? Så skriver jag ny. Och så nu får jag ju uppfyllt min inventarielista här igen då, va. Men saken är ju den att allting får inte plats där, och det innebär att jag får inte alla sakerna då, va. Så att när ni skriver kommandot ny så ser ni till att ha helt tomt i inventarielistan. Annars får ni ingenting. Till exempel fick jag inte de här dryckerna då, va. Och dryckerna där kan ju vara rätt så trevliga faktiskt. Och ni som då eventuellt är oroliga här nu för att jag sitter och fuskar till med saker, så kan jag meddela att den där saxen där förresten, den är jättebra. Den bör ni ha använda. Så ni inte slår ihjäl fåren. Ni som är oroliga för att jag fuskar till med saker här nu, så kan ni vara helt lugna när jag kommer och lägga ut de här sakerna i en kista där ute, så kan vem som helst komma ta dem istället. Men det var allt för i dagens avsnitt då, så att använd kommandot ny då för att få lite saker som ni kan, ni som kommer nya hit framförallt, så att ni kan komma igång lite enkelt, va? Och ni, framförallt även ni som då vill till exempel sätta igång nederbordodlingen då, va? Så är det ju rätt så praktiskt att kunna använda detta. Men se till att ni har tum inventarielista. Annars så blir det inte alls bra. Ha det bra allihopa. Hej då.